Ekonomiska faktorer gör att världen förändras snabbare än någonsin. Det är nu dags för seriestart av Pengarnas makt. Följ med in i finansvärldens labyrinter där guldet flödar. Det sägs att kung Midas bad gudarna om att allt han rörde vid skulle förvandlas till guld. Men när till och med maten blev till guld bad han att bli befriad från den här förmågan. Det är en fängslande myt, särskilt under de senaste åren när penningen satt marknadsvärden på folkslag, orter och föremål. This series, The Midas Touch, will explore how money has changed people and attitudes around the world over the last money decade of the 80s. And in this first episode, I look at the astonishing explosion of global money as it rushes around the world in a few seconds, and how that affects the lives and the pace of ordinary people. Under medeltiden lät kyrkan konstruera klockor för att mäta tiden för gudstjänsterna och för att kalla munkarna till bön. Det var de storslagna katedralerna som gav inramning och mening åt människans tillvaro. Om en medeltida förfader väcktes till liv idag skulle han säkert utgå ifrån att världen styrdes av en mäktig, ny religion. Han skulle få se hundratals kyrkokännare till synes försänkta i bön framför magiska skärmar med siffror och staplar som snabbt antar förundliga former medan de trycker på tangenter som rituella svar. Ovanför dem skimrar en ofantlig skärm som ett altare. Det här är i själva verket Tokyobörsen. 750 börskommissionärer arbetar vid varsin dataterminal med 3 bildskärmar som köper och säljer aktier och översätter allting till siffror. Precis som en världsomspännande religion fungerar kapitalet nu som en koppling mellan kontinenterna och länkar samman hundratals olika nationella traditioner genom sitt egna gemensamma sifferspråk och får fler och fler att konvertera till de här märkliga ritualerna. De styrs ständigt av de här magiska siffrorna som verkar ha tagit makten över deras liv, sekund för sekund. De kan till och med köpa och sälja framtiden i småstycken. Som på Londons terminshandelsbörs. De kan köpa skördar som inte vuxit än. Olja som inte pumpats upp ur marken. Framtiden som förr tillhörde Gud har redan öronmärkts och prissatts av de upphetsade penningdyrkarna. Kapitalets nya katedraler tornar upp sig över de vanliga katedralerna. De ser beständiga ut, men de styrs utan undantag av pengarna, som blir allt flyktigare ju högre de lyfter sig över markytan. För under 80-talet befann sig ofantliga penningbelopp praktiskt taget i en omloppsbana i rymden, när de blev till en del av en världsomspännande marknad. Hundratals miljarder dollar kunde kretsa runt jorden varje dag, frikopplade från alla verkliga varurörelser. Styrelseordföranden i USAs största bank, Citibank i New York, följer de här kapitalmarknaderna som saknar tidigare motstycke. We see about $400 billion every day of foreign exchange transactions going through the system.
It's a little bit like the physicists who created the atomic bomb. At the time, clearly a need, they worked purposely to do so. It didn't take them long to recognize that this was a force that obviously had changed the nature of the world in both a positive and a negative way. You couldn't uninvent it. We're not going to uninvent the capital markets of the world. Those of us who are practitioners and see the large sums of money, the velocity of change, what it means in terms of moving money around, we recognize that some of these forces are large compared to society itself, large compared to day-to-day economic activities. And in that sense, overwhelming, awesome. De här miljarderna har sannoliken fått genomgripande återverkningar. Hela nya skyskrapor här i New York är numera beroende av deras rörelser. Och ju större och mer internationella penningrörelsen är, desto större blir upphetsningen, desto kortare tidsrymder avser uppgörelserna. Is it too early or is everybody in? Det fritt kringflytande kapitalet har snabbt lockat till sig ett nytt släkte. Högt uppskruvade mäklare i 10-tusental som missionerar för den här nya religionen som omvandlar världen till siffror. Paul Tudor Jones är en av de mest framgångsrika och mest uppskruvade. Han stiger upp före gryningen i sin våning på Manhattan för att inhämta de senaste nattnyheterna från Tokyo eller London. Han handlar omkring $350 miljoner, andra människors pengar, och omsätter dem omkring 100 gånger om året på marknaderna för aktier, valutor och terminshandel med råvaror. Han handlar snarare än investerar. Han verkar lika rörlig som pengarna han handskas med. Han är ständigt i farten. Flyger mellan New York och Chicago. Men håller hela tiden kontakt med olika orter och olika tidszoner. Tokyo, London eller Hongkong. Och följer deras kapitalrörelser på bildskärmarna eller på telefon. Get out of the damn bathtub and come here and talk about markets. We gotta make some money. Tell me about it. Did you hear that Shearson bought $1 billion last night? They bought $1 billion against dollar mark, and look where the currencies are right now. They bought $1 billion? Last night, or this morning. Tudor Jones är 35 år och har 75 anställda. Han försöker ständigt förutsäga åt vilket håll de internationella miljarderna ska röra sig. För hans vinst hänger på att han ligger ett steg före alla andra. Han tjänar omkring $100 miljoner om året. Hell, I'm proud of what I've earned. I mean, I think I work as hard or harder than anybody in the whole world. I trade 24 hours a day. You know, I don't think I've had 4 hours consecutive sleep since Moby Dick was a minnow. Damn, I'm proud of what I've earned. My firm has worked hard. I got the best people in the whole world that work here. I'm never going to apologize for success or performance. That's what I'm paid to do. That's why I'm here. If 10 years from now I'm in another business, I hope we do well there too. I hope that we knock the socks off all the competition. That's what made this country great. That's what makes the world tick. So I'm proud of what I've done. Men de oerhörda vinsterna oroar många bankmän och ekonomer. De här renodlat finansiella transaktionerna är för kortfristiga och för frikopplade från näringslivet som måste planera på längre sikt. It seems to be easier to make money in some sense with paper, chasing paper, than investing in real goods and services. If you're making an investment, doing some research probably is a better example. And the payoff is going to be 10 or 15 years or 20 years from now. And you discount that payoff at today's interest rates. It is hard to envisage a big enough payout to justify the investment that you make today. All these new products that have been created really don't exist anymore. They don't exist. We don't buy and sell even pieces of paper. What we do, people buy and sell blips on an electronic screen.
And they deal with people they never see. They talk to people on the phone in rooms that have no windows, and they sit and look at screens. It's almost like modern warfare, where people sit in bunkers and look at screens and push buttons and things happen. The IMM doesn't close today at 1 o'clock, does it? No, it just gets really... The cash guys, though, most of them are pulling out, that's all. So, Tudor Jones studerar de olika råvarunoteringarna och valutorna som åker upp eller ner i diagrammen. Han hoppas göra snabba vinster när de omvandlas från dollar till yen, till D-mark till pund. It looks so good, it's a joke. Right, let me go sell some buys, I'll call you back. Okay. The world right now is globally linked in a way that I think, well, quite obviously because of the advances in communication that have never been experienced before. And as a result, when someone sneezes in Japan, I get a cold here in the United States. And there's no question in my business, I trade all time zones as if they were one time zone. Even though I might be trading in Tokyo at night, I know that all my counterparts, all the money managers, investors here in the United States are watching what's happening in Tokyo, as well as my European counterparts are too. We're not looking, even though we're trading in 3 different time zones, we're not looking at 3 distinct different ways of trading. We're looking at the same pie, and everyone right now has their finger in it. And it's just a function of trying to isolate which way the capital is flowing. And that's all we're all trying to do, is find out which way the direction of the money is going right now. De här mystiska, osynliga pengarna är nästan omöjliga att förstå för de flesta. Men på 80-talet fanns det de som förstod. Och för dessa finansiella mästare öppnades nya, väldiga möjligheter. De verkade kunna trolla fram miljarder ur tomma luften. En av dem är Michael Milken, som kallats Wall Streets mästertrollkarl. Han uppfann skräpobligationerna, junk bonds, som var företagsobligationer med högre risker men också högre räntor. Skräpobligationerna kunde dra in stora belopp mycket snabbt till finansmännens uppköp av företag. Själv fick Milken USAs högsta inkomst 1987, över $500 miljarder. 80-talets långa högkonjunktur öppnade också strålande vinstchanser för spekulanter som kunde förutsäga kursrörelser i aktier och göra köp innan de steg. Ivan Boesky var en av de mest legendomspunna i den här skaran. Och det var som med Midas. Allt han rörde vid blev till guld. Och han fick stormande applåder av ekonomistuderande vid Berkeley-universitetet när han uppmanar dem att eftersträva rikedomar. I urge you as a part of your mission, seek wealth. It's all right. Does anyone disagree with that? No. But do it in a virtuous and honest way. I think people would always rather make $1 billion than $1 million. It happened that prior to this decade, the only way to really make huge amounts of money was to be essentially very productive. In the 80s, you didn't have to be. And you could make $1 billion, as some people did, simply shuffling pieces of paper or helping a raider take over a company and break it up. De mest ögonenfallande av de nya kapitalisterna var den lilla gruppen enskilda pirater som gav sig ut på världsmarknaden och köpte upp företag. Och den mest häpnadsväckande i raden är Sir James Goldsmith. Han är inte knuten till någon enstaka hemort. Hans förfäder var internationella bankirer. Goldsmith byggde upp sitt första finansimperium i London och Paris. I början av 80-talet flyttade han över sin bas till Amerika. Och där skapade han snart en mycket större förmögenhet genom att köpa aktier i storföretag. Han utmanade de konventionella företagsledningarna och verkade ofta ta oerhörda risker. I sitt hus i Paris har han en orientalisk målning som återspeglar hans personliga nöje av hasardspel. Men det är ganska vilseledande. För innan Goldsmith slår till
gör han väldigt ingående analyser. Och så hävdar han att han inte bara vill tjäna pengar för egen räkning, utan också ingjuta nytt liv i kapitalismen och stimulera till förändringar. I believe in change, and I believe without change you have decadence. Is it a coincidence that companies like the Bank of America, even General Motors, all these huge American companies, not to speak of the British ones, and not to speak of the ossified French ones, are becoming less and less competitive because they haven't dared undertake change? So if the choice is the harshness of change or the softness of no change, the ultimate result of the latter is infinitely worse. It's like saying it's too harsh getting up in the morning, why not stay in bed? It's very harsh and dangerous to go out into the street. But if everyone were an entrepreneur like you, the world would be an impossible place to live in. I don't agree at all. I think that it's exactly as though you said. In nature, there can be no continuity in nature because they're predators. And in fact, there were some game reserves set up by some well-meaning people who said this is horrible. These poor animals should live constantly under the threat of predators. Those animals subsequently became degenerate and died because predators are a necessary stimulant. And if you eliminate predators in business and just create comfortable bureaucracies and monopolies with no predators, you will have a dead industry. The prosperity of the country will shrivel away, and your people will suffer infinitely more than by being subject to the constant stimulation of threat and competition. Det var det gamla gummiföretaget Goodyear som var målet för Goldsmiths mest omdebatterade räd. Och striden mellan Goldsmith och Goodyear skulle komma att utvecklas till en av 80-talets viktigaste sannsagor på affärslivets område. En moralitet om den grundläggande konflikten mellan en aggressiv inkräktare och ett bolag präglat av självtillräcklighet. De anställda vid Goodyear var väldigt jordbundna och inkörda i invanda hjulspår. De hade alltid haft sin bas i gummibolagsstaden Akron i Ohio. Goodyears fabrik i Akron hade expanderat utan större besvär i grannskapet till bilindustrin i Detroit och producerade fler och fler bildäck till fler och fler bilar. Det här anrika företaget hade också breddat verksamheten under årens lopp till flyg- och rymdindustri och olja. Men kärnan i rörelsen var fortfarande bildäck och gummiprodukter. Men Goodyear började visa tecken på försämrad produktivitet och känna av konkurrensen från mer vältrimmade företag, särskilt från Japan. Bolaget började vara moget för en piraträd. The rubber companies in Akron have been like families. They have been a place in which people could invest their lives in the hope of producing a better life for each succeeding generation. And in that sense, an attack on Goodyear, just as an attack on any of the other major companies, is an attack almost on family, on neighborhood, on home, and those things that a people hold important. I believe a company can be judged in an inverse proportion to the size of its headquarters. In other words, by that what I mean, the bigger the headquarters, the more decadent the company. Headquarters on the whole inhibit management decision. Goodyear hade en lojal och väl inkörd chefshierarki vid huvudkontoret i Akron. I've been with the company for 41 years. And in that time, I've seen the company grow and prosper and develop as a result of the work that our good people have done in paying attention to the consumer, to our customers who make automobiles, paying attention to the communities in which we operate. And of course, we as management have paid attention to our people. That kind of teamwork has allowed a company that is 90 years old now to maintain its position as a global marketer. Every single broker in America will produce a list of decadent large companies that have lost their way. In other words, companies that have lost their vigor need to be taken over. I cannot remember a really vigorous company ever having been taken over. I certainly have never gone for one myself. I believe that the lists are made up by analysts who say, here's a company which is no longer fulfilling its function, that has lost its way, whose profits are in decline. And Goodyear was a typical example. I think you'll find that many of the
raiders will talk about the need to eliminate the weak companies, and that's their role in life. But if you examine what they actually do, they take on the strong companies who have as one common characteristic that their breakup value in the marketplace is much higher than their share price. You know, a shark doesn't go after dead meat, he goes after live bait. Tillbaka på Manhattan. Goldsmith vände sig till finansjätten Merrill Lynch för att förbereda sin räd. Där ställer man upp med nästan $2 miljarder. Tillsammans med egna tillgångar hade han nu tillräckligt för att göra ett svep över det inte ett ont anande Akron. Akron hade vant sig vid en mycket långsammare takt än Goldsmiths snabba operationer. Vid slutet av oktober 1986 stördes friden av oroande nyheter. Det var någon som började köpa upp ett stort aktieinnehav i Goodyear. Stock analysts are saying that takeover suspects range anywhere from the Exxon Corporation to Mickey Mouse. That's how many rumors are floating around Wall Street these days. Exxon isn't the only suspect that we're looking at here. There are also rumors on Wall Street that a known corporate raider from London, Sir James Goldsmith, may be trying to take over Goodyear, and Akron Congressman John Seiberling is worried about that. We'd have a weaker corporation with fewer employees and less able to compete, and it would mean possibly thousands of jobs lost in Akron as well as other parts of the country. Goodyears stödtrupper samlade in 36 000 namnunderskrifter för att stoppa Goldsmith på juridisk väg. De uppmuntrade skolbarnen att kasta pil på avbilder av Goldsmith. De bad folk att köpa aktier i Goodyear för att avvärja Goldsmiths angrepp. The entire community of Greater Akron is in a state of shock. I can't recall anything like it in my experience since the attack on Pearl Harbor. Goodyear is clearly the best. I Washington höll Goodyear nu på att uppamma politiska aktioner mot företagspiraterna. En kongresskommitté arrangerade en hearing om räden mot Goodyear inför en publik av arbetare som vikt sina liv åt bolagsstaden. Det blev en konfrontation av klassisk typ mellan de två olikartade versionerna av kapitalism. Our next witness is Mr. James M. Goldsmith. Mr. Goldsmith. Goldsmith var det överraskande vittnet som utmanade både företaget och kongressledamöterna med sin personliga syn på kapitalismen och den aktiva investerarens roll. Goldsmith, you were interviewed by the Akron Beacon Journal and published the transcript of that interview on November the 6th. And in that interview you stated, "I certainly don't pretend to know the tire business." Now you are saying that you do know more about the tire business than those who have been in it for many years, apparently, because you're deciding how Goodyear ought to operate. And my question is, who the hell are you? Mr. Seiberling. Mr. Seiberling, I too will clap, because I think the question as posed deserves applause, but is wholly misleading. First, let me tell you why it is misleading. I made it quite clear in this document, Mr. Seiberling, that I was an active investor, and I'm happy to define what I consider to be the role of an active investor. Well, I hope you'll make your response brief. I will do it by this answer, and I hope it'll be clear to you. An active investor is not a manager. He is not a particularist. He's not a man who thinks that he can double-guess management. He's not a person who thinks that he can do the job of management better than the manager that he can hire. But that's exactly what you're doing. I'll tell you what. No, sir, it is not. What I'm saying is an active manager has to ensure that the right management has to be in place, number one. That the right management has to be properly motivated, number two. That the right manager, properly motivated, then runs the company according to a reasonable strategy and not trying to chase after all sorts of industries it knows nothing about. That is the job of an active manager, an active investor. If he does not consider the management right, he fires it and replaces it.
Now, I presume that the purpose of your acquisition of this company was to end up with a profit for yourself. Isn't that really I can think your of no interest? other reason for doing business. Well, of course, and this wasn't done to improve the company's particular status in all these different markets that they were in. It was to make money for Mr. Goldsmith. And I strongly recommend that the United States, which was built on that idea, remain on that idea. But it's very worthwhile. It's built do you recognize you will use the company's assets? Det var något mycket mer än en kraftmätning mellan ett företag och en enskild person. Bakom Goldsmiths aggression låg hela rovdjursmentaliteten som de nya lättrörliga pengarna hade släppt lös. Bakom Goodyears försvar låg traditionen bland företag som betraktade sig som en del av samhället med ett långsiktigt ansvar som inte kunde mätas mot kortsiktiga profiter. Ändå var båda parter beredda att fördjupa bolagets skuldsituation. Och det skulle begränsa Goodyears framtida rörelsefrihet ytterligare. In income-producing properties, and when you borrow the money, it adds nothing to the ability of the company to produce goods. I think you should check your facts. You are stating wrong information. Well, I checked the facts. We happen to have a disagreement as to what they are. And I am willing to challenge you to those facts afterwards, and we will publish them jointly in the local papers. Excellent. Let me ask you one other thing. Mr. Boski owns 300,000 shares of Goodyear, which he acquired recently. Has he been in communication with you on this transaction? No, sir. Thank you. Thank you very much, Mr. Goldsmith. You are a formidable proponent of your position. Well, for me personally, I was struck, I guess, most completely on meeting James Goldsmith for the first time by the sense that he reminded me of a playground bully as a child, the kid who got his way by a kind of brashness, a capacity to be loud and self-confident, whether the ultimate logic of his argument made sense or not. Goodyear hade bestämt sig för att manövrera ut Goldsmith till varje pris. De bad delstatsregeringen att lagstifta för att förhindra övertagandet. Då beslöt Goldsmith att göra upp i godo. Han gick med på att sälja tillbaka aktierna till Goodyear med mycket god vinst och gav sig sedan ut på jakt efter nya mål. But he ran off with $94 million, and for 6 weeks' work, that isn't too bad. It's about 12 times what I've earned in over 40 years with the company, and he never got on the payroll. Akron hade avvärjt piratangreppet och Goodyear höll segerfest. Men segern visade sig vara ihålig och inte långt därefter tvingades företaget avskeda 5 000 anställda. Ändå måste den nya styrelseordföranden Tom Barrett, som tillträdde 1989, varna för att den byråkratiska strukturen alltjämt var för stelbent. Goodyear och Akron hade fortfarande svårigheter att hänga med konkurrenterna och det allt högre tempot på den nya världsomspännande marknaden. With our electronic communication systems, the raiders have an opportunity to get money around the world and to play one stock market against another. And they do it well, they do it quickly, incisively, and with a solid game plan. They are clever, they are professional, and they are totally destructive of an economic base. There are a lot of destructive forces around. We will have to learn how to live with them. I don't see a solution of just eliminating it, but it's not going to happen. It is a factor that because of the revolution that has taken place in communications, that has had an effect on finance. And that is not going to go away unless the modern world disappears. And so we're going to have to learn to live with it. When you look at the battle between Goldsmith and Goodyear, do you think that the mobility of capital is just too unsettling for this kind of company community? There clearly is tension. For most of us, life really is not jumping from New York to Tokyo and back. The tension between sort of mobile capital and sort of plain vanilla day-to-day living, I think is a real one. Then you have the other thing, the thing that we see in the United States today. A foreigner is buying an American company, and there's a communal sort of sense that says, hey,
This is something that was part of our society. It was sort of ours. It's now going to be owned by somebody who lives in a different community. Will that somehow disrupt our life? And so these tensions, and I think you put it well, between mobile money and a more normal day-to-day existence are modern tensions that we see increasingly around us. Kapitalets rörlighet under 80-talet har bidragit till framväxten av ett helt nytt släkte av mångmiljonärer och till och med mångmiljardärer som byggt upp sina förmögenheter snabbare än någon gjort tidigare. Deras rikedomar beräknas och publiceras årligen av tidskriften Forbes. De flesta hade inte tjänat sina pengar inom industrin utan på finanssektorn, fastighetsaffärer, massmedia eller butiker. Många av dem visar demonstrativt hur rika de är. Och precis som sina pengar har de själva blivit allt mer lättrörliga. Malcolm Forbes, som äger tidskriften, odlar en egen typ av rörlighet. Han har en villa i närheten av New York, en ranch i Colorado, ett palats i Tanger, en ö i Stilla oceanen, ett privat flygplan och ett slott i Frankrike. Han anordnar en ballongfestival varje år där själva slottet blir rörligt. Han tror på att skylta med och njuta av sina rikedomar utan skuldkänsla. There have never been as many so quick with so much. Would you say that the 80s are unique in the sense that rich men are admired for their money and not really any other qualification? No, I don't think it's unique to our times. You've got to remember in the old days, the Medicis or the church, whoever has what's to be had in big quantities always has both attracted interest and had sometimes historically undue influence. But it's not new. Wealth simply represents power, and power is consequential to anybody that's around it. But isn't there an exhibitionism and vulgarity in money today in the face of so much poverty, which is really provocative? If you aren't guilty for having money and are grateful, why should you not enjoy it? I don't think it's vulgarity. It's enjoying your money. Well, people are upset by vulgarity. And vulgarity is to some degree a sign of vigor. It means that new people, coming from nowhere, are making it. It's the old American dream. Anybody can become a millionaire. Now, if we don't want vulgarity, what is the alternative? Either generalized poverty, which I don't think anybody's seeking, or the protection of privilege so there's no change. So if we want change, if we want vigor, we're going to have vulgarity. It's one of the things which irritates, but which is necessary. Människorna på toppen har kunnat bygga upp snabba förmögenheter. Men det är mycket lite av de här pengarna som sipprar ner till botten. Där det uppstått en växande underklass som är förvirrad och övergiven när förändringarna går så snabbt. St. Paulskyrkan i New York ligger nära World Trade Center, i hjärtat av finansdistriktet. Varje lunch delar man här ut smörgåsar till folk som blivit beroende av välgörenhet. Underklassen visar den andra sidan av 80-talets omvälvning. Deras problem är inte bara brist på pengar. De verkar inte kunna knyta an till den övriga stadsbefolkningens levnadsregler och vanor. Medan de rika är rörliga blir de fattiga kvar där de är. De bostadslösa har svämmat över och fyller gator och parker. En av dem, Eddie Ward, sover varje natt i Central Park med alla sina tillhörigheter bredvid sig. I think that the United States has came to a real serious class system. You have your rich, your middle class, your poor, and then it's me, the underclass. And I guess we're the ones that are going to be exterminated, you know, because
they declare war on poverty. But I'm poverty. I'm poverty. This is poverty. You know? It sort of amazes me that there's the rich, super rich, and the underclass and the poor, and we all are part of America. And the rich seem not to care, but the poor and underclass, they share amongst themselves. If they see a guy sitting on the side, here's a sandwich, here's a cup of coffee, and they really don't have anything. But what little bit they do have, they share. I share. I see friends on the street, I speak to them. I say good morning. I talk to some of the well-dressed people. They look at me like I'm insane because I say have a nice day. And I tell people, smile, it's a beautiful day. Then they look at you like you're a nut. I don't know. I guess it's rough. Being on the street with my luggage, everything I own is right here. Sort of difficult, but I can make it. The rich and glittering cities have always had their squalid underside. Venice had its ghetto, London had its East End, Manhattan had its Bronx. They all needed low-paid workers to do the dirty work who couldn't afford to live inside the city. But the boom of the last few years and the tremendous new pace of global business has tended to cut off the city centres much further from their surroundings as they move at a quite different pace. Here across the Hudson River from Manhattan, the vertical city turns suddenly into a horizontal wasteland. The famous skyline looks quite artificial, and all that hectic salesmanship and showmanship seems almost like a fairground. For people who live outside the competitive system, all the talk about incentives, motivation, and trickle-down seem quite irrelevant, because they haven't even joined the moving staircase towards prosperity. And the faster the staircase moves, the harder it is for them to get on. Det finns många sociala förklaringar till att antalet hemlösa ökar. Men det som är mest oroande är att de blivit fler mitt under en högkonjunktur. Det är en antydan om att det är något fel med ett system som skapar så mycket pengar på toppen och så lite på botten. De majestätiska finansvärldstornen börjar framstå som något mindre imponerande när man fått en glimt av de sociala problemen runt hörnet som förvärrats under åren av ekonomiskt uppsving. Och tron på penningens religion har också rubbats av att vissa av dess varmaste förespråkare gjort överträdelser. Några kunde inte motstå frestelsen att tjäna ännu större pengar genom att bryta mot marknadens regler. Ivan Boesky, som hade varit den nya rikedomens profet, hade häktats och åtalats för att ha köpt insiderinformation om vilka aktier som skulle stiga i värde. Och han gick med på att vittna mot sina vänner. Mr. Boesky has been extremely valuable. His cooperation has been extremely valuable. There are two situations that have been made public already. New York-åklagaren Rudolph Giuliani utnyttjade Boeskys material till att följa ett långt spår till andra finansmän. Other things, the rest of the information that Mr. Boesky has given to us in the SEC continues to be under investigation. And as time goes along, it'll be even more apparent as to how much help he's given to the government. Boeskys glamorösa värld hade fallit samman runt omkring honom. Han dömdes till 3 års fängelse och betalade också böter på $100 miljoner. Det gav en fingervisning om mutbrottens storlek. Spåret ledde i riktning mot mästertrollkarlen själv, Michael Milken, skräpobligationens uppfinnare. Han representerade all makt som kontrollerade och styrde kapitalkällorna som påverkat ägarbilden i näringslivet. Han uppbådade högavlönade advokater till det som såg ut att bli en historisk konfrontation mellan storkapitalets makt och statsmakten. Många småskaliga finansmän hade blivit dömda och spåren ledde fram till synbarligen respektabla herrar, vilkas girighet och maktlängtan frestade dem att överskrida lagens gränser. These are people that by and large come out of the best institutions that our society has to offer. The best families, the best schools, the best communities. They have the best jobs. Det var en gåta att män med höga inkomster frestades att riskera hela sin existens för att tjäna ännu mer pengar.
Varför gjorde de det? Some of the reasons include greed. There was the possibility of making 500,000, a million, 1.5 million, 2 million real quick. The chances that you were going to be caught were very, very small. Very suddenly, this whole other life of theirs is being revealed. Very often, for the first time, to numerous colleagues, to their family, sometimes to their wives. That's a shattering experience. In fact, they're seen usually as very shrewd, very capable, very industrious, and yet there's this whole other side to their life in which they're cheating and lying and stealing, which they keep secret. Det har alltid funnits en motsägelse mellan 80-talets penningvärlds båda ansikten. Å ena sidan var den så tekniskt effektiv, så datoriserad och mekanisk att den framstod som fullständigt rationell. Ju mer internationell den blev, desto rationellare såg den ut. Men å andra sidan sköttes den av människor som fortfarande var väldigt mänskliga, mottagliga för känsloimpulser och överdriven optimism. Många rätt vanliga människor verkade ha fått Midas förmåga under 80-talets långa högkonjunktur. De levde pengar, andades pengar. De verkade nästan kunna äta pengar till lunch. De köpte aktier som bara steg och steg i värde. Och hela sommaren 1987 klättrade de till rekordtoppar. Ingen kunde riktigt förstå varför. Priserna hade alldeles tappat kontakten med verkligheten. Och den amerikanska industrin klarade sig i själva verket dåligt i förhållande till den japanska. Men marknaden hade en egen rörelseenergi. Och pengarna utövade en trolldom. Det var bara ett fåtal väldigt beräknande investerare som bestämde sig för att sälja sina aktier. It was obvious to me that the market had gone into a phase of a paroxysm. People had forgotten that things could go down, and none of the bad news was in the price. None of the bad news was in the market, and there were a lot of things that had to be put right. 19 oktober 1987 kom kraschen. Den svarta måndagen. Stämningen slog över från glädjerus till panik. Och den spred sig blixtsnabbt runt jordklotet. Många tyckte att det såg ut som en katastrof för kapitalismen, som världen skulle behöva åratal att hämta sig ifrån. Good evening. The headlines at 6 o'clock. The stock market has never had a worse day. 50 billion pounds has been wiped off the value of shares, and there's been panic selling on Wall Street and around the world. Good evening. It is a day that will be in bold print in history books. Black Monday, October 19th, 1987, when the stock market went into a free fall. It was just going down and down and down. It never stopped. Paniken började egentligen i London. Mäklarna blev djupt oroade över de dystra utsikterna för dollarn över helgen. De skyndade sig att göra sig av med amerikanska aktier medan New York fortfarande sov. De europeiska börserna delade deras oro. När New York-börsen öppnades trappades panikreaktionerna upp. De datoriserade systemen som var tänkta som säkerhetsfaktorer bara drev upp takten genom att sätta igång en massförsäljning av aktier. Stora investerare vräkte ut ofantliga innehav på marknaden. Aktiekurserna sjönk med 23% på en enda dag. Well, I'd call it the nearest thing to a meltdown I ever want to say. So that's, and I think that it's for a variety of reasons, though. And what I'm just saying, I don't think there's any one thing. It's a culmination of things that have been building up for the last 9 months. När Tokyobörsen öppnade dagen därpå, mitt i natten New York-tid, verkade det som om paniken höll på att spridas till Japan. Aktiekurserna föll med 13% under tisdagen. Hongkongbörsen, som var så stolt över sitt oberoende, blev så skräckslagen att den stängde för resten av veckan. Många tyckte att det liknade något som de allra mest försökt undvika. En upprepning av 1929 års stora börskrasch, som markerade inledningen till en världsdepression, en förtroendekollaps och praktiskt taget ett sammanbrott för världens ekonomiska system.
i praktiken visade sig 1987 bli mycket mindre katastrofalt. På tisdags eftermiddagen efter svarta måndagen hade raset i New York stoppats upp. Förtroendet återkom snart i penningpalatsen. Det blev ingen depression. I think there was a danger that the world financial system might collapse. We were very, very close to it. But it isn't an exercise that I would like to see happen again. I mean, it happened that we recovered, that in the year after the crash, the economy kept going and was relatively strong, as a matter of fact. But the confidence in the markets on the part of the individual investor never returned. It was a very close thing, I think, the day after Black Monday as to whether those firms were going to get financed. There were reassuring statements and I think some more personal moral suasion by the monetary authorities that helped to get us through that day. Once we got through and the market tended to stabilize, there was a loss of values, but there wasn't any deep and lasting hurt in the structure of the financial system. Men det är nog ett faktum att kraschen påvisade en del djupa sprickor i den till synes funktionsdugliga penningreligionen. Den var en kraftig påminnelse om att den globala marknaden visserligen ser rationell och mekanisk ut, men ändå styrs av de primitivaste av känslor, girighet och rädsla. Alla de här opersonliga siffrorna och beräkningarna kunde plötsligt vändas på huvudet på grund av hysteri och panik. Och västerlänningarna blev så lättade över att ha repat sig från kraschen att de i allmänhet inte lade märke till den mer storstilade historiska innebörden. Att de här internationella miljarderna hade förflyttat sig väldigt snabbt mot Japan. Tokyobörsen drabbades lindrigare av kraschen än London eller New York och den hämtade sig snabbare efteråt. För första gången ligger världens finanscentrum nu i Asien. Och en del västerlänningar är rädda för en ny, asiatisk form av kapitalism som har en mer kollektivistisk inställning till pengar och lämnar mindre utrymme åt individens uttrycks- och valmöjligheter. Men det finns också anledning att oroa sig över västvärldens upptagenhet av pengar för pengarnas skull. Kapitalets plötsliga rörlighet under 80-talet har säkert släppt lös ny energi och skakat om självgoda gamla företag. Men det har blivit för lätt och för lönsamt att tjäna pengar på pengar. Att köpa och sälja från minut till minut istället för att investera i framtiden. Och finansvärldens toppar har blivit för avskurna från vanligt folks behov. Från lokalsamhällen, fabriker och näringsliv som utgör ett lands verkliga välstånd.